Hej, jag fick en fråga i veckan om hur fungerar det där med fiberswitchar och SFP-portar. Så jag tänkte, jag kan ju svara på den frågan här istället. En switch kan ju då ha vanliga nätverksportar som de här kopparportarna. Och sen kan man även då tänka sig att det finns switchar med så kallade SFP-portar. Som då har en lite annorlunda form. Och SFP, det är egentligen en modul som gör det möjligt att ansluta vad som helst till porten. Det här är en väldigt enkel konsument SFP som då kan användas för att ansluta en fiberkabel rätt in i den här switchen. Så man kan då där plugga in fiberkabeln och låsa fast den. I den här SFP-porten kan man även sätta andra typer av moduler för att till exempel då ha en nätverksanslutning, en vanlig kopparkabel, TP-kabel med gigabit-hastigheter. Och de här SFP-erna finns för olika typer av fiberanslutningar. Så med hjälp av SFP är möjligt att då ha fiber på en port och koppar på en annan port till exempel. Oerhört smidigt och gör det lätt att byta ut om behoven förändras. För mer information om SFP så besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Tack och hej!